Det började med trötthet, hosta och värk i kroppen. Efter åtskilliga besök hos läkaren kom beskedet i november förra året. Jan Fränkel hade drabbats av lungcancer. Och i mitt fall så är den spridd till lever, lymfkörtlar och skelett. Och fortsatt, det var ju en chock. Jag har ju aldrig rökt lungcancer, jag fick inte ihop det. Allt fler personer som inte röker drabbas av lungcancer. Och framförallt är det kvinnor som insjuknar. År 2016 drabbades 306 kvinnor, vilket är mer än en fördubbling på 10 år. Siffrorna för 2017 är ännu inte inrapporterade, men mycket tyder på en fortsatt ökning. Vi ser ju inte liksom att lungcancer sjunker i takt med att rökningen sjunker, utan det kan ju vara så att rökningen har maskerat lungcancer tidigare, och framförallt att vi behöver lära oss mer om andra orsaker till lungcancer. Det kan ju vara infektioner, det kan vara arbetsrelaterade orsaker. Det är delvis passiv rökning, det kan vara asbest, radon. För Jan är det tydligt att det behövs mer forskning på området. Läkarna ville sjukskriva Jan från hennes arbete inom marknadsföring, då de menade att hennes symptom berodde på utmattningssyndrom. Det tog mer än 2 år och över 30 kontakter med vården innan hon till slut fick diagnosen. Jag blev förbannad, jag blev arg att ha blivit så förbisedd. Hade jag blivit utredd ordentligt, då kanske jag inte hade suttit här idag med en obotlig lungcancer.